Hallå igen ifrån Skansen Akvariet i Stockholm. Vi har gjort ett litet återbesök här för att hälsa på vår kompis Lemuren Rain ännu en gång. För att ställa frågan, vilka vinner på parken ikväll? Sverige eller Danmark? Solklart besked därifrån Rain. Det kommer bli en stor seger för Sverige ikväll. Det hoppas vi verkligen på. Jag säger tack och hej ifrån Skansen Akvariet.